som kör i båtarna verkar inte känna till att de ska anmäla olyckor till tråd. Ja, tässä on erittäin hyvä turno. Tavan, eftersom... Jörgen Sacka, haveriutredare på Transportstyrelsen. Reporter var Lotta Karlsmark. Den iranska advokaten till den kvinna som hotades av stening till döds för äktenskapsbrott i Iran befinner sig nu i Norge där han har fått asyl. Jag är väldigt glad att vara... Men... Där Mohammed Mustafay som mötte pressen i Oslo idag. Han flydde från Den 35-åriga advokaten har försvarat flera dödsdömda iranier.